Vi har varit hos Warner och spelat. Du spelar Lego. Ja. Och det har vi redan pratat om. Jag spelade Hitman 2. Så mycket mer vuxet. Ja, mycket mer. Jag höll på att säga slå på folk, men nej, du slog nog objektivt mer på folk. Ja, det kanske gjorde det, men det var objektivt mer, fler. Alltså, jag satt ju och kollade på när du spelade, samtidigt som jag försökte skriva en förhandsitt på telefonen för att ha något att göra. Men alltså, det var ju sjukt mycket folk. Ja, jag tror hon pratade om att det var 1000 stycken AI-styrda personer i den här miljön som var i då, som var Miami. Och uppdraget var, tro det eller ej, ha ihjäl någon. I det här fallet en racingföreska i någon form av... gjort det här, tillverkat vapen för militären, inte bra. Det är dags att pensionera, så att säga. Ja, men den miljön som har visats upp i trailern hittills. Ja. Du hade ju liksom en guide, det var en person som satt bredvid dig och liksom hjälpte dig genom den upplevelsen. Hjälpte, typ, gå höger, gå höger! Lite så, det var ett ganska guidat demo just för att antagligen det skulle ta ungefär lika lång tid för alla som testade. Men jag såg att några andra körde faktiskt en annan sekvens, så det verkar rulla lite olika. Ja. För det du valde, det var att klä ut det till en flamingo. Ja, och sen så slog jag även en person i huvudet med en fisk. Gjorde jag. Ja. Det var effektivt. Och sen på slutet så sprängde jag hennes bil med en bomb. Så hon dog. Det var inte snällt. Nej, men jag hade uppdrag. Jag följer order. Så är det. Men det var kul. Jag gillade första Hitman. Spelade ett av de här spelen jag skulle vilja spela mer. Och det här känns som att du bygger vidare på det. Lite ny mekanik, men grunderna är ju absolut detsamma. Så det blir liksom mer av det goda där, tycker jag. Så jag ser fram emot det. Och här kommer allt, hela mitt gameplay för den som vill följa med på mina Assassin-äventyr. Helt enkelt mer av det goda. Mer av det goda. Mer av det döda, skulle man kunna säga.